Daher dem auch. Ja, man ist so brav. Ja, vor 2 oder 2 Schluss. Wirklich noch Brot. Ligger bara med större sängen och har svårigheter att svälja och äta. Och så släkaren och sa att det var han och han spelade i alla fall. Jag är jättetorr om munnen. Hoppas att det här går över snart. Jag spelar in direkt på YouTube, det är därför videon ser lite konstig ut. Hej då med er allihopa.